Hej, tänkte göra en liten video här om någonting som alla borde byta om de köper en sån här gammal Volvo 2020. Se här, lite allmänt oljeläckage och som synes är det allra mest här uppe. Då går man till mekonomen, säger att man vill ha en sån här gummipackning. Tar man sitt oljelock, där det är kladdigt och jäkligt, där sitter en sån packning i. Den är stenhård, för den kanske aldrig har bytts. Jag har varit med om att den trillas i bitar när man pillar på den så här. Av med den, på med den nya, på med det. Då kommer det hålla tätt här uppe. Och kan man tvätta av sin motor här lite grann sen, så blir det ju enklare att se om den läcker någon annanstans, och håller man det rent och fint så blir det enklare sen när man har problem att hitta och se vart det är problem.